Hoppa ombord, killar! Vi har ett tåg att passa! Sådär! Starkt jobbat, Murray! Ja visst! Mäktige Murrays styrka känner inga begränsningar! Din tur, Sly! Bryt dig in i det där tåget och stjäl Clockwerks mage! Den där Jean Bizon är en mysko kille. Klåligan fördelar Clockwerk-delarna och han väljer magen och lungorna. Det får mig fortfarande att rysa. Rysa får du göra senare när vi inte färdas på en antik dressin i halsbrytande hastighet. Väl talat. Det är dags för ett tågrån. Förbi mig. Den där klockverkmagen är säker som en snögubbe på vintern. Jag skulle vilja träffa den råtta som har plundrat mina järnståg. Tammetusan! Ja, jag blir alldeles till med bara av att tänka på hur jag skulle fälla honom. Jag skulle flå honom som ett djur. Ja, det skulle jag. Tjena Cooper, tänkte att jag skulle hitta det här. Du kan bara inte hålla dig borta från klockverksdelarna, va? Nej, jag gör det bara för att träffa spännande damer som du. Om du vill ha lite spänning så kan du väl klättra upp på toppen av tåget. Jag ska nog få ditt hjärta att bulta. Jag kanske till och med kan få visa dig min nya kärra. Nej tack Nila, jag har redan sett så det räcker. Vad är det med dig gullet? Klarar du inte av mig själv? Måste du be dina små vänner om hjälp? Hallå små vänner. Nila har mig på kornet. Kan man få lite luftunderstöd? Jag har redan skickat ut den radiostyrda helikoptern. Hon kommer att bli alldeles paff. Kom igen, Cooper. Nu kör vi. Va? Ända in i... Okej, lilla helikoptern. Den här förintelsen borde gå fort. Fräckt fluget, lille vän. Om du säger det så, gullet. Du Sly! Ta dig till Clockwerks mage fort. Den här gamla dressinen börjar falla isär. Som Jean Bizon har tänkt till och skruvat fast magen. Vi måste spräcka motorblocket för att få loss den. Då är det det vi får göra. Den bomb som släpps ner genom tågets skorsten lär spränga loss den. Se bara till att ta beteckning.
sakta i backarna, kompis. Klockverkdelen är min. De ska alla bli mina. Förutom det, så ja, jag mår toppen. Ligan och jag hade gjort det omöjliga. Vi hade framgångsrikt rånat alla Jean Bessons järnhästtåg och lagt vantarna på tre, jag upprepar tre, klockverkdelar. Och som grädde på moset så hade vi satt stopp för kryddistributionen i hela Nordamerika. Självfallet så var vi rätt så nöjda med oss själva. Detsamma kunde inte sägas om Carmelita. Än en gång hade den falskeligen anklagade poliskvinnan fått fly från snuten, vilket var roligt i början. Men nu börjar jag tycka lite synd om henne. Jag menar, tänk om de ersätter Carmelita med någon annan. Jag vill inte ha någon annan snut efter mig. Hon är en stor del av nöjet. Förr eller senare så måste jag lista ut ett sätt att rentvå hennes namn. På något annat sätt än att överlämna mig själv.